Välkomna till ännu ett klipp här. Vi befinner oss på Smögen, touchdown någon gång vid 05 i natt. Vi kommer precis från Gotland, vi har haft en jävla kalasvecka där, gjort allt möjligt. Och idag är det fredag, det är festival här på Smögen, det är Amaze och Fors är här. 25 plus reklam, ni kan den, jag kan den, bla bla bla. Det är en festvideo igen. Ja, vi skulle fylla. Vi ska det är målet. tack, jag behöver något att gå över det. Vi kan börja här. Ja men alltså den här smakar fan. Ja men det blir Kasper, du luktar så vackert. Där, varsågod. Det här smakar. Alltså det här är Nej men Jens, här, ska jag ta den här så måste jag ställa mig upp. Alltså karamellvodka var jag skog. Det här var ju smakar ju fan helvete. Det är bra intro till videon här. Ja men det är den. Jag gör sån här faceless reaction också. Ja det smakar. Vilket jävla gym. Hej, det här smakar ej. Anton, är den här raspberry bättre? Den raspberry är bättre. Och jag måste bara säga det innan videon startar. För jag såg tidigare en gång när jag hade det här att snacket i konversationen under kommentarsfältet där. Alla tror att jag är ute och slåss liksom. Men det här är någon galen grej som jag har inte en bula i ansiktet. Ni måste tänka och jag vet inte var det kommer ifrån, så det är skål. Vi måste tänka på att Anton, han är en bumbibjörn. Så här ligger till. Idag är det fredag, det är Amazefestivalen och det håller på idag imorgon. Fors är en av huvudsponsorerna och Fors finns även på typ alla krogar, alltså pubbar, restauranger och så vidare på typ egentligen hela Smögen. Så är ni här så kan ni beställa in Fors. Jag var här förra året, det var bara en dag. Och idag, eller den här gången i tanken att vara här båda dagarna, det ska bli jävligt kul. En grej jag kom på här nu, det är ju den här. Det här är då en Tom Collins, alltså färdigblandad grogg som jag hittade i Danmark. Exakt. Det har varit jävligt intressant, för jag trodde inte det fanns. Nu ska jag göra en taste test. Jag häller upp lite här. Säg inte vilken ni är till mig. Nej, men du ska vända dig om. Så ska vi blanda lite här, ja. Helst så ska jag inte dofta heller, det ska ju bara dricka rakt upp och ner. Du får hålla för näsan. Vet vi nu vilken... Ja, men jag. Ja. Men det sitter ju för fan smak i näsan. Okej, ja men... Det går inte. Nu ska jag bara fiffla runt dem här lite. Ja, nu ser du inte längre, så du kan kolla hit. Du vet vilken här det är? Ja, vi fick en del. Ja. Det här är inte våran. Det känner jag direkt. Eller hur, jag hade rätt. Nej men det här, vänta. Är du säker? Är du så säker? Det här är våran. Ja, skämt du. Det var asstor skillnad. Nej, den här andra var inte lika king alltså. Jag ska smaka på den andra nu. Okej, det är ganska markant. Det testa. Ja, nej, det var väldigt markant skillnad. Ja, gud ja. Herregud. Det var jävla stor skillnad. Den andra smakar bara citron. Jag tänkte bara, shit, har de gjort en som är bättre? Men nej. Det har de absolut inte gjort. Men jättetrevlig location. Här är vårt, vi har två rum, här är ena rummet by the way. Och läget kan fan inte bli bättre. Alltså vi är på Sea Lodge nu, vilket är alltså mitt i Smögens hjärta verkligen. Alltså vi är i Morsa nu. Och det är, festivalen är ja, men typ 150 meter upp här. Och sen här har vi bryggan. Och där är typ alla klubbar, barer och så vidare. Och så är det några både jacuzzi. Aj, aj, aj. Alltså vilken legendar alltså. Jävla har du sina 300 000 kronor? Ja, det är helt sjukt alltså. Fan boys, jag bjuder på alkohol inom festivalen. Jag lovar. Vi linkar där. Det är då 300 forskapsar som jag glömde i Stockholm. Ser upp en snap story igår kväll. Va, tja. Det är någon som åker från Smög eller från Stockholm till Smögen. Så för vi var ju på Gotland nu innan, så vi var inte i Stockholm. Och jag kan svara bara, tja, jag åker, skit ut imorgon bitti. Så han åkte till mitt kontor och hämtade upp de här kapsarna. Och har kört dem hit i Smögen nu. Alltså vilken legendar. Hallå. Nej, absolut inte. Vi delar ut lite kepsar. Ja,
Nej men gud vad så roligt. Så vi tänkte att ni ska ta varsin keps här. Ja men tack snälla. Vi tycker verkligen att ni tar dem. Okej hörni, ha en bra kväll hörni. Puss och kram, tjena. Nu ska vi på festivalen, det regnar som vanligt här på Smögen. Det är aldrig bra väder här. Cookie flowers smelling out the window, we get higher. If she says she's tired, that... Det här är Sampe VSK. Han är min favorit YouTuber. Han är bara king. Det är han, det är han. Nu delar vi ut lite keps här. Kör vi. Vill du ha en keps? Ja, ta en kepa, ta en kepa. Åh, herregud. Nu går vi vidare. Man förtjänar för att få en keps då. Man är king. Du är king, eller? Nu lättar du kväll. Du har den, du ska signera den här jäveln också. Jag signerar här. Han har betalt... skrivit där, det är skit. Han har betalt 500 spänn för den här kepan. Av vem? Av mig. Har du sålt den här kepsen? Jag löste sista kepsen. En keps kvar. Och den ska vi skicka ut i publiken. Nu. Ja! Grind don't stop. Luktar äckligt. Ta mycket plats i innerstan. Ja. Som man stör sig på. Som man stör sig på. Börja på B och sluta på E. Börja på B och sluta på E. Nej. Byggarbetare för fan! Det är byggarbetare! Hot iPhone är sån där instrument. Vad heter det? Det är en decimeter där. Mät. Vad heter det? Mätverktyg. 17 cm. 17 cm jobbar vi. Men det är bra. För parkering. Det är day 2 och vi mår bra. Idag skiner solen äntligen. Det blåser som fan dock. Men som Marcus brukar säga, det är aldrig bra väder på västkusten. Och det är så jävla sant. Men just idag är det fint väder. Det är sista dagen. Vi är på väg till bryggan. Vi ska kika läget där. Så jävla många som kom fram igår och bara kom till vår båt. Och vi ska bada och vi ska grilla och grejer. Så jag tänker att vi drar till bryggan och kollar lite. Det är något kul där. Ja, vi får sen. Det är förkök då alltså. Ja, det är förkök, ja. Det blir bättre ikväll. Alltså ikväll. Jag kommer känna så jävla stenhårt. Det är min sista fylla i år. Nej. Jo, jo. Varför det? För sen ska jag gymma. Den här ön ska fan vibrera. Vodka! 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 Jag blandar i vodka också. Det är bra. Ikväll är vi snacka. I knew you heard it, but I doubt you where you're from. She said, please don't hurt me, don't hurt me again. There are many else falls, you should probably ask me. And girl, I'm always truthful and I'm honest. You got something and I want it. Close to close, if you got options, then I know that you cannot really tell. I would poke a harness, got the brown hair ready. Killar, hur mycket pant har ni samlat upp? 1 000. Hörrni, vi gör så här. Jag ska hämta lite pant till er. Stanna här. Vi har några killar där. De samlar på pantburkar. Har vi pantburkar? Ja, det har vi! Hämta pantburkar. Har vi pant? Här, Sampe för fan. Här, värsta. Killar. Här. Där ja. Kom upp på luckan där. Vad fan gör jag? This is what I love, and can't stop loving. Get wasted at parties from 9 till 7 in the morning. I live for the music, rolling blunts, feeling hot, getting loaded, or take some pills and go to La La Land. Get stressed out, so what's wrong and what's right? I live for the weekend, I live for hard styles. I live for hard styles, baby. Come on, come on, let's go. Hard styles, baby.
att vi gör det så här. Men oh, du har ingen aning om när. Se varför gör du så här. Absolut. Ja, men vi tar en runda här bara. Lukas, Oliver. Oliver, ner boys. Där har vi. Oj, nu kommer gammelledaren här. Här är jag, Adam. Tjena, tjena. Fan, vad ni gick runt där. Ni har det nice. Tappa den där nu. Ah, bra. Oj, där har vi den, där har vi den, där har vi den. Tack så fan. Kommer en segelbåt här. Nej, men vilka goa gubbar ni är. Ja, men det är samma. Hur länge är ni på Smögen då? Ett par veckor. Alltså han är ju bara hälsar på din kompis liksom, så ja. Det är som måste lära. Fan vad trevligt. Det läcker in här då. Det är Titanic. Hallå, det är middag om 50 minuter. Jungle. Welcome to the jungle! Hon vill inte high-five. Rolf, jag tar vind med dig. Det kan vi göra. Tack som fan, tack som fan. Shoutout till någon närstående. Min pappa och mamma. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Den är bra. Blir det där? Men vet du vad, vi kör så här. Jag tar en bild här. Ska jag skicka till dig? Ja, det är bra. Ja, 100%. Nu har vi druckit alkohol. Det har haft så jävla kul. Men Kasper behöver en skjorta. Alltså grejen är så här. Samuel sa när vi skulle åka, det var packa lätt. Så jag och Adrian, vi packade väldigt, väldigt lätt. Ja, just det. Men Samuel, han klev in med två resväskor och hans bror bakom kameran, han klev in med en stor resväska och en till. Så Kasper har inga kläder kvar? Så jag och Adrian, vi har inga kläder. Men grejen, jag behöver köpa en tisha. Ja, ja. Tack. Jag kan ju ramla att Jag kommer svarta linnebyxor. Du har nya linnebyxor? Nej, jag kommer ha mörkblå linnebyxor. Ja, ah, mörkblå, okej. Okay. Ursäkta. Finns, jag snackade med Bianca Jusson här. Hon sa att hon hade en rabattkod här. Ja, ja, ja. Bianca, och hon sa att Bianca 25 så får du rabatt på allting. Och jag bara, ha fan vad nice. Nej, tyvärr, hon har aldrig varit här. Jag har aldrig träffat henne. Hur läget? Hur mår du? Hej, jag vet inte, har vi träffats innan? Ja, jag tror det är färdigt på filan. Jag kan gärna börja med shot om du har någonting. Jag kom precis, jag har lite tagen. Och sen öl till allihopa, men det behöver vi inte ha nu. Men det jag tänkte var i alla fall för... Vi kommer köra lite menyprovning på er, så ni får köra hela racet. Men lite förrätt och sånt också. Så här lite lätt. Nu kommer de! Vänta! Vi tog en liten detour alltså. Nej, alltså vi har hängt med så mycket människor på vägen hit. Men hur hungriga är ni på sånt? Alltså hungriga? 10. Jag har inte käkat frukost. Men då tänker vi köra hela den här menyprovningen, för det är ganska mycket mat också. Ja. Och så får ni fetaste köttet, så kan vi slänga på lite extra deluxe och allt. Det blir en håll käft middag. Ja, det hoppas vi. Ja, nej, men det är... Alltså såhär, om det är som förra gången, då är jag nöjd. Och vad riktigt säger så ska det till och med vara den. Jag tänker att först är allihopa nu då, när alla kommit så... Men, vad är det ni fyra har här? Jo, men vi... Då är det två gemintar. Jag tar en till sån här. Okej, en till. Tre, två... Det här är bra. Det här är bra. Det här är väldigt bra. Men vad fan, var är ni ifrån då? Stockholm, Göteborg. Kungsbacka, jag är från Lilla Edet. Ja! Men jag bor i Stockholm. Ja, ni undrar vilka vi är. Ja. Om du tänker dig, vet du vilka, vet du vem Bianca Ingrosso är? Ja. Ja, exakt. Men det här är vi. Jag är hennes bror, hennes singelbror. Hennes lillebror, just det. Jag bara såg dig då förra veckan. Nej, vad kul! Ja, det var asbra ändå. Helvete, gick inte hem där. De här vet vad en mytoman är, hör. Så det som är nu är rysk kaviar, rysstör, det finaste du kan få tag på. Sen så har vi trippeldestillerad absolut deluxe i kopparfat.
Vill ni ha en 42% i alkoholhalt? Det här är extra vagant som... Den här ser lite... Hallå? Kingen, jag är ledsen men det blir tufft. Vart är du? Det jag vill att ni gör nu är att ni tar kaviaren. Ni tar den med tungan. Krossar kaviaren mot bomtaket. Med tungan bara. Försök inte tugga på kaviaren. Och sen efter 2-3 sekunder ungefär så kollar ni varandra i ögonen, skålar och så tar ni shotten. Ja, då nej, nej, det var en god kaviar. Då är det kaviar här. Jävlar. Ja, men visst. Det här är fan schysst alltså. Adrian! Sent att få en applåd, det är det. Han är 40 minuter sen. Vi har gillat på den här Snake River Wagyu. Flanker faktiskt. Och sen så har vi slungat den i adobo rub. För att det ska få lite mer tacosmak också. Vad sa de att det var för kött här då? Wagyu. Wagyu... flank eller? Simon. Det här är bra. Det här är bra. Så här då så har vi slängt upp. Allt kött som ni kommer få, och det är också lite japansk wagyu på ingång. Vi börjar med Ibericon, tomahawken från Spanien. Riktigt fin bit. Alltså man säger att det är wagyu för griskött. Den här slänger jag på först för den här tar lite tid. Och en sak som jag gillar att göra, kolla här fettkanten här. Kan du skissa på oss, kommer lite fet om. Det är en ära att få stå och grilla wagyu här alltså. Så där är japansk wagyu, A5. Just de här bitarna som vi har fått in på den här beställningen är MBS score 12. De som vet vad det är hur fettinsprängt köttet är. Och som ni ser på de här bitarna så ser ni hela marmoreringen. Det är fett överallt. Så det man gör då är att man steker den här i en otroligt het stekpanna på grillen. Sen så skär vi upp köttet och så är det bara att njuta av åkturen. A5 marmoreringsscore 10-12. Bara käkas med salt och peppar. Så kommer vi på potatis och allt sånt sen till det andra köttet. Så ta en bit av det här och njut av åkturen bara. Skål! Boys. Wagyu! Det är väldigt, väldigt bra. Helvete. Vilket jävla kött! Ja, det är bra. Helvete. Det är bra. Jävla nej, men det här är gott. En vanlig mjölkko. Sen får den lite köttigare smak. Ja, Och jävlar. Ryggbiffen. Hängmöra i 21 dagar. Men alltså, på riktigt. Riktigt jävla bra alltså. Ja, men tänk det här var... Ja, det är det. Så att, ja, nej, det här var fan sjukt alltså. Vad var det sista? Det är tre fel löner! Vårt nya tillskott för år, det här är tång och från Ibericon då. Nej, men det är julafton. Det är julafton. Här har vi lite baby back rib som jag har penslat på med lite barbecue sås. Jag kan inte plocka upp den. Och så är det en jävla linsen tror jag. Jag behöver inte ens tugga. Skitsamma. Nej men alltså såhär. Folk förstår inte hur, folk fattar inte hur bra det är. Alltså. Vad de gör där på en grill. På en klok grill. Skål boys. Skål. Skål. Ja men det här. Nej men på riktigt. Nej men lägg av. Skojar de med? Det här var så jävla bra. Nu har vi käkat en bra jävla middag. Nej men alltså boys. En bra jävla middag. Det här är... Vi var inne här på Smögens gästgiveri alltså. Hit bossen idag. Och det roliga, jag sa förra året att det här är så jävla bra. Det var 10-10. Men de har ju steppat upp. Och sen säger de nu också, vi hoppas att vi ses nästa år. Och då ska vi levela upp ännu mer. Hur gör man det här bättre? Det här är bättre än AG. Det här är fan det bästa jag käkat. Det här är... Det här tar priset. Ja men det är... Top notch. Mic drop. Vi ska dela ut lite forskapsen nu, vi har 300 stycken, vi har en del lite ute, 200, så vi har 100 kvar, häng med! Okej! Okay. Hur gammal är du? Jag är fucking 18! Ja men det är bra, det är 18 plus på de här kepsarna. 25 plus på reklamen, 25 plus på reklamen! Exakt, du kan den, jag är inte 25, du är inte 25, men det är okej. Okay. Eller hur? Det är så vi jobbar. Det är inte många kvar helt plötsligt. Tjena, det är bra. Tjena, vi är två! Nej! Jo, det är det. Tjena. Plus, hur mår du? Jag mår bara bra. Okej, en fråga. Ja. En fråga. Hur ska man äta lika mycket för att bli så stor som dig, bror?
Man jag tränar sönder med det. Nej, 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 nej. Det är kvarg varje morgon. Nu drar vi till skäret, okej? Okay? Nej, jag är inte du som är mål. Nej! Men vi vill ju bara vara inne i en snabbis, eller? Exakt. Och sen ut igen. Är det inträde? 250 spänn för att gå in. Kan man gå ut in om man får en stämpel? Nej. Va? Det är ju sjuka, det är ju vecka 30 grejer. Ja, men det är bra, det är bra. Det är så jävla vackert. Tjena. Det är bara bra, hur mår du? Det är en riktig hund. Det där är fan en riktig hund. Det är ju en riktig hund. Hej igen. Tjena. Du ska ha en keps. Du, jag har alltid hört talas om dig, men jag vet inte vem du är. Nej, men nu har du en keps. Och den där, den ska du ta hand om. Där ligger till, jag har två kvar. Jag har två kvar. Ge oss en riktigt bra anledning. Jag kan bjuda dig på kebabrulle. Nej, du, jag vill inte ha kebabrulle. Jag kan inte gå med de här. Anita Max Swin. Sanningen. Kendrick eller Drake? Kendrick. Okej, du får en caps. Du får en caps. Du får en caps. Varför är du så kort i person? Är det så? Du är lika lång som mig. Ja. Vad sa han? Hörru, du är för fan askort, gubben. Du är askort, gubben. Okej, okay, han får den, han får den. Ja. Där har vi, ta en bild på det, ta en bild på det, ta en screenshot. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Okej. Det är kaos. Det är kaos. Yeah! Slut, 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 slut! Nu har jag hämtat en grej som jag väntar på. Och jag är så fruktansvärt taggad på det, det är helt sjukt. Och till som följer mig på Snap och allt möjligt, då vet ni hur mycket jag ser fram emot det här. Så gott folk, det jag har fått hem är ett kolfiberkit till RS6an. Fy fan vad det här gör mycket. Jag hade bodykit på RS7an också, inte kolfiber. Och inte samma grejer som jag har beställt nu. Men det här är prylar ifrån Slimtech Carbon som de har varit med och sponsrat här nu. Otroligt, otroligt schysst. Jag har sett att typ SVK har de här prylarna på sin RS6. Jag tycker det är så jävla snyggt. Jag har lite andra grejer än vad han kommer ha nu. Men Slimtech Carbon, de har alla typer av bodykits till bilar. Du kan byta ut grillar och massa grejer. Så jag kommer länka deras sida i beskrivningen under den här videon. Annars är det slimtechcarbon.com. Står på skärmen just nu. Och jag tänker att vi börjar väl med att unboxa, så ska jag visa er för grejer jag har beställt hem här. För det är riktigt feta grejer, tror jag. Här har vi den. Frontläppen. All right, gott folk. Här har vi en frontläpp som sitter på bilen. För er som inte hänger med, ska jag visa er. Kolla, den här ska alltså sitta sådär. Någonting i den stilen. I taggen ska sitta. Det får, alltså, jag tycker det gör jävligt mycket. Det får bilen att se lägre ut. Jag tycker det är jävligt. Nu är allt unboxat. Där har vi sidokjolarna. Skitsnyggt. Här har vi diffusen. Det kommer bli asfett. Och det är så här taggar. Det kommer vara, det kommer bli asball. Sen så har vi frontläppen är där. Sen så är det ju, jag vet fan inte vad det är. Jag har ingen aning varför de har skickat med den här och vad det är för någonting. Någonting är det. Tjena. Tjena. Tjena, tjena. Vad gör du? Jag ska smacka på lite kolfiberkit här på bilen. Ja, men chill. När vingen, passar den bra? Eller hur? Det var eran. Alltså, för det stod Slimtech på den, så jag tog med allting som låg där. Och du vet, jag och Theo stod här nu i en kvart och bara, vad fan, den här är inte till den här bilen. All right, ja, men det är jag som är tjuven.
Grymt. Tja, tja. Där har vi svaret på vingen då. Det var tydligen Kalle och Felix. Vinge till deras M5a. Va? Alltid på plats. Fan vad nice det blev. Jag backar ut bilen. Det här blev riktigt bra. Det blev riktigt jävla bra. Alltså sjukt snyggt. Frontläppen, sidokjolarna, diffusen. Jag är jävligt nöjd. Det är, ja, jag vet inte, ni kan ju kommentera om ni tycker jag borde sätta på något mer. Men jag tycker det här är jävligt nice. Alltså, nu har vi bodykitet på, vi har 12 mm spacers igång. Alltså jag känner mig mer eller mindre komplett med den här bilen. Ett avgassystem, absolut, det har varit skitnice. Stort tack till Slimtech Carbon. Om ni vill köpa bodykit till er bil, det kan vara BMWs, Audi och andra bilmärken också. Gå in och kika på deras hemsida, för de har till en massa andra bilar också. Så vi byter B-rolls. Right, gott folk. Vi befinner oss i Täby hos T-Shine. Tjena. Tja. Bra. Det är bra. Ja, är det fint? Jag har aldrig varit här. Nej. Men jag har sett så jävla mycket härifrån. Mm. Och ni verkar ha det kul och ni har mycket bra produkter. Ja, så ska vi ta en liten rundtur ska ni få se. Ni ska få se också. Vi kör. Ja, men precis. Så här har vi då vår butik. Så att den ligger i Täby. Hit kan man komma och handla. Vi har ju alla produkter här helt enkelt. Det var lite så här, på grund av lite typ brandskyddsregler och grejer. Så vi tänkte ha lager här. Så gick inte det riktigt, så att det fick bli ett jävla massivt kontor istället. Så att här sitter vi och jobbar om dagarna. Det finns lite gamingstationer och grejer om man vill lira lite CS. En rigg. Och så har vi lite trumset och instrument och grejer. Alltså, det här är ju drömkontor. Ja, men det är... Ni har det så jävla bra här. Ja, vi har det jävligt bra. På tal om pingis, de kör nu. De håller på att kolla. Nej! Nej, var de första setet? Det är Truls och... Vad heter han? Nej, just det! Det är väl Karlsson och Kjellberg, vad heter de? Just det. Underläge 7-2. Och vände. Vände och vann första set. Ja, det är fan sjukt. Men det var ju, alltså, såg ni matchen i förrgår? När han låg under 2-0 i set. Vände. Alltså jag kollade bara för att liksom. Och så bara ser jag. Okej, 2-1. 2-2. Jag bara, aldrig att han vinner. Och så bara, gör det. Jag bara, det här är fan sjukt. Men ska vi då hela, eller? Alltså, man har ju sett, alltså många har sett allt redan liksom. Ja, men exakt. Jag var faktiskt och tog en tour innan. Ja. Kollade runt varje rum. Det är väldigt stort, alltså 3000 kvadrat någonting. Ja, precis. Så jag kollade in gamla, eller första stället också, och nu tog jag över det här. Mm, precis. Så det är nice. Och jag, nu har inte jag sagt det, men jag antar att typ alla vet vilket T-Shine är, men det finns kanske någon som inte vet. Och ni sysslar med bilvårdsprodukter. Precis. Bland annat. Nu jag såg det är någon så här hair and body grej också. Ja, alltså det är lite så här sidospår vi kört, så att vi har ju är det nya dubbeldusch. Ja, men det är fan dubbeldusch alltså. Nej, ja. Men vi har ju lite såna handtvål och grejer, men primärt är det ju bilvård, så att för att hålla bilen ren. Just det. Ja, fan vad nice alltså. Och sen massa snygga merch och grejer också. Ja, precis. Det finns med. Ska vi spaka runt R6 annars in i tvättan? Vi gör det, för det har hänt en grej. Det finns en grej på ena däcket, ena fälgen. Det är lite smuts där som inte går bort. Och idag ska vi försöka ta bort det. Det löser vi. Ditt uppdrag. Det löser vi. Let's go. Okej, bara så att ni som kollar här nu ska få se vad det jag menar. De här fälgarna är så jävla snygga, jag älskar dem. Men de är ett helvete att hålla rena. De blir smutsiga så. Och om någon anledning vänster fram är brutalt. Så just de här
grejerna, mycket av det här går typ inte bort. Alltså de här, jag vet fan alltså. Så jag har ju kört liksom, du vet, spraya på, du vet, det blir lila och allt vad det är, och tagit lite skum och gnuggat, men det är inte mycket som lite faller av, men inte allt. Nej, vi testar. Vi ser vad det kan vara. Ja, och sen är det väl lite typ i huvuden här, man har ju lagt 600 mil på 3,5 veckor, så det är, man har åkt mycket. Så mycket sånt här skit från kryp och grejer sitter jävligt rejält också. Mm. Vi kör igång. Se vad som händer. Ja, vi kör. Vad gör vi nu? Vad är nästa steg? För nu har ni spolat av lite, kylt ner lite. Nästa steg blir väl kallavfettning, vilket man inte brukar använda på sommaren. Men eftersom du har någon skit på fälgen så kör vi lite kallavfettning först på fälgarna. Steg nummer 2, flyglåsborttagare eller fälgrengöring. Det där är min favorit. Jag älskar, det är så jävla nice att se när det bara blir lila och bara, ja, precis, rinner. Så att, den här kör vi på fälgar, vi kör även lite på lack. För när du bromsar så flyger så här järnpartiklar och grejer på lacken. Det kan vi ta bort med här. Och när det är sexa, de har rätt stora bromsar. De väger rätt mycket så att det flyger mycket. Så att vi kör på den här på fälgar. Det roligaste med hela tvätten. Ja, ja. Om du kollar på andra sidan. Det är mycket mer bromsna med flygdäck här. Ja, men jag säger det. Vänster fram, det är någonting med det här däcket. Något sus med det här, den tar all skit alltså. Det här är då vår Refract, ett keramiskt spraylackskydd, och den här ska vi då avsluta med. Så att det är den här man ser, alltså när bilen, när vattnet bara pärlar sig på bilen och rinner av. Det är ett lackskydd och det ska vi lägga på nu. Det är egentligen bara att applicera i en mikrofiberduk. Thank you. Några dusch i duken. Sen är det bara att dra ut över panelen. Jättebra. Ja, superbra. Hur många sådana här kan man dra innan man ska... Det är bara att köra raka drag lite fram och tillbaka. Lite som när jag komponerar bilen. Ja. Så... Nu är han klar. Jävla bra det blev. Tack som fan alltså. Kul att ha det här. Det var kul att få gnussa upp den här. Ja. Nu ser den, nu är det fan mint alltså. Nu ligger ju fönstercoating på alla rutor. Så nu när det glider runt och kommer... Nu vill man nästan att det ska regna. Ja, bara för att se. Ja. Kolla här, nu ska vi visa hur fälgen vi har framme. Alltså, det var ju ruggigt bra. Nu var skit borta. Med rätt produkter så löser det sig. Ja, den är ju, det är liksom nytt alltså. Nej, det här är ju lite trist. Ja, du får snacka med Kalle och Felix, det var de som... Vad ska det vara, T-shirt eller? Ja, jag tycker det. Fast jag vill typ ha den där. Jag tycker den är rolig. Vi kan köra säsongsbaserat. Season. Nästa, alltså Q4, då kör vi till. All right, my people. Nu är vi på väg till en tomt jag köpte för lite över 4 år sedan. Jag köpte den, vad blir det, typ maj 2020. Och tomten har egentligen bara stått. Och jag har inte gjort någonting på den sen jag köpte den. Jag har varit där alltså en handfull många gånger och bara klampat runt för att kika lite. Tanken och planen med den från början var väl att jag ville bygga ett hus. Men sen så fick jag för mig att jag vill testa på livet hur det är att bo i lägenhet. Jag är uppvuxen i hus här ute på Ingarö och Värmdö. Så det är
ja, jag har aldrig bott i lägenhet i mitt liv. Så jag flyttade då lite närmare stan i Nacka, köpte en lägenhet där för, vad blir det? Ja, det är, ja, 1,5 år sedan. Så jag har bott där nu och testat på det och det har varit supertrevligt, men jag tänker att, eller jag känner att jag vill gå vidare i livet och testa på något nytt, lite nya utmaningar ni vet. Och det blir då att bygga ett hus på den här tomten. Så många vet att jag har den här tomten, men många vet inte. Så jag snackar lite om det i podden. Jag jobbade då för den förra off-cam podcasten helt enkelt. Och sen snackade lite om det på livestreams och så vidare. Så vi är på väg till tomten nu, ni ska få se den alldeles strax. Men den ligger i alla fall ute på Ingarö. Och ni kommer nog få en chock hur den ser ut nu. Och ni kommer undra bara, hur fan skulle jag lösa det här? Så mycket till tomt just nu alltså. Men det här blir bra. Vi kliver in. Det är inte så mycket till tomt som jag precis sa där. Den är på 1900 kvadrat någonting och har massvis med träd som ni ser. Det är över 100 träd och imorgon kommer en trädfällare som kommer börja fälla lite träd. Det kommer ta några dagar eftersom det är så mycket träd och det ska kubbas ner och det ska flisas, alltså det ska bort. Alltså allt ska bort, mer eller mindre ska nästan alla träd bort. Det är varför jag håller den här, det är för att jag ska markera alla träd som ska tas bort och han har koll på det. Jag kommer inte kunna vara här imorgon, men Theo, my brother bakom kameran, han kommer vara här och filma lite för er så ni får se hur det blir och så vidare. Jag var ju här förra veckan och markerade lite träd också, men jag körde aldrig allihopa. Tanken med den här tomten, eller det som kommer behöva göras idag, av prio 1, fälla träden, ta bort liksom massa, du vet, buskar och ogräs och sånt där skit. Tomten ska fyllas, alltså fyllas massor sedan den kommer upp ungefär en meter, kanske med 1,5 meter, för den är otroligt ojämn just nu. Den sluttar lite här då. Så den har typ ett berg där. Och jag har inte riktigt bestämt mig för än hur jag tänker att huset ska stå. Om det ska stå här nere, plant, eller om det nästan liksom ska klättra lite på berget. Det kan bli nice. Men då är det så här, då måste det vara kanske någon speciell husmodell och så vidare. Jag har ingen tanke på att göra något så här superspecialt arkitektbyggt och liksom hela den biten. För det första är det väldigt dyrt, det tar lång tid och jag menar, jag gör det här helt själv. Vanligtvis så gör man det tillsammans med sin partner, man är två personer och så vidare, men jag är helt själv. Så jag kommer hålla det ganska simpelt. Letar just nu efter en husfirma som bygger totalentreprenad som gör det relativt fort också, som är säker och bra och ja, ni kan hela proceduren. Jag har snackat med några och fått blandade känslor. Så om det är någon som kollar på det här som nyligen har byggt hus eller kanske har planer på att göra det, whatever, som kan rekommendera någon husfirma som ni tycker är bra, seriösa och liksom löser hela fadrullan, skriv jättegärna till mig, antingen på mail eller kommentarsfältet eller på Instagram, DM funkar också. Alla tips och så vidare mottages jättegärna. Nu ska jag fortsätta gå och markera lite. Sådär, nu hör ni att trädfällaren håller på och tar ner träd. Varför jag är här, det är för att Samuel är på golfturnering. Och säkert var här idag. Man kommer imorgon och trädfällaren är här imorgon också. Men vi går och kika lite hur det går här då. Ja, jävlar. Filma in här man ser alltså. Skillnad. Har du varit här någon innan? Ja, för typ 3 år sedan. Det var bara skog. Tog en piss här. Det var här i morse. Det var kolsvart här. Det var som att du var inne typ i en regnskog. Alltså det var helt sjukt. Alltså det var ganska fint då liksom. För att det var mycket träd. Men alltså det här är ju helt galet. Sen ska allt det här gräset bort och röjas upp och allting. Det ska Samuel få göra. Han har aldrig tror jag hållit i en röjsåg. Du vet vad röjsåg är? Ja, vet jag. Man står och kör så här, så jag ska skicka in på det och så ska få röja upp lite här. Mm.
Idag är det fredag och han började i onsdags. Igår var det torsdag och då var han inte här. Och i onsdags kunde inte jag vara här. Jag fick bara en massa videos och bilder skickade till mig av Theo då. För jag var på en golfturnering i Linköping. Och det höll på skitsent, men det var svinkul. Men jävlar, vilken skillnad det är. Det är helt stört ju. Allt det här ska ju bort också. Riset, alltså träd, alltså allt, stubbar, allt ska ju bort. Det är ju en jäkla process, men han sa att han löser det. Kan förändras så här snabbt och så. Jag ska vara ärlig, jag kan tänka mig att många ska kolla på videon bara Sampa, hur fan ska du lyckas på den här tomten till att det ska bli hus här? Och jag förstår att många kanske fortfarande tänker det. Och jag tänkte lite så i början också. Men helt ärligt, nu börjar man få en finare uppfattning om hur det kan bli. Fattar du, när alla stubbar och allt ris försvinner, man höjer upp tomten, för det här kan bli riktigt bra. Alltså riktigt bra, så det är jävligt kul att se. Han ska hit imorgon och eller måndag och ta bort allt ris och så vidare. Så det är, det kommer se helt annorlunda ut då. Det ska bli nice att se. Askul att det här äntligen är igång. Som sagt, jag har väntat över 4 år på det här. Och om ni vill så tänker jag att det här blir en liten serie som man får följa. Från att det ser ut så här till att det är ett hus på tomten och jag har nyckel i handen. Jag tror det kan bli en rolig grej att följa och ni kanske, vad fan är det så ringer? Jag kan inte allting när det kommer till husbygge och så vidare, så jag tänker att för mig blir det liksom mycket lära sig på vägen. Många av er som kollar kanske inte heller kan mycket och ni får lära er på vägen. Många av er som tittar kanske kan väldigt mycket och kanske kan ge mig lite tips och råd, vilket jag hade uppskattat otroligt mycket. Så om ni vill se en fortsättning på det här projektet, kommentera jättegärna. Och som sagt, ni får jättegärna skicka ett mail till mig eller ett Insta DM eller skriva en kommentar om ni har tips på kanske vad jag borde göra, inte göra, någon husfirma, någon husmodell som ni tror hade passat bra. Ja, jag tänker någonstans runt 150 till typ 200-220 kvadrat, gärna tvåplanshus. Det ska vara total entreprenad, det ska gärna gå fort. Många av de här lösvirkehusen kan ju ta upp mot liksom 1,5-2 år och den tiden har jag tyvärr inte. Och sen får man tänka på att jag är ensam, jag är själv liksom, jag kan inte bygga hur stort och hur dyrt som helst liksom. Så det är, man har ju ändå en budget man måste hålla sig till också. Med det sagt, stort tack för att ni har tittat. Vi hörs och vi ses i nästa video. Hej på er.